Andra har det alltid bättre. Andra lever starka och dugliga liv. Andra lyckas med sina äktenskap. Andra är alltid framgångsrika. Andra har stark kontakt med verkligheten. Andra kan alltid lösa sina problem. Andra har det alltid bättre. Ingen har sådana problem som jag. Ingen är så oduglig som jag. Ingen trasslar till sitt liv som jag. Ingen misslyckas så ofta som jag. Ingen är så hjälplös som jag. För mig är du en av de andra. För dig är jag en av de andra. Låt oss alltså se in i varandras ansikten.